I en invit från Folkpartiet så bjuds Miljöpartiet in till ett samarbete med allianspartierna efter nästa års val. Det vore ett sätt att förhindra Sverigedemokraterna från att få något inflytande om de kommer in i riksdagen, tycker Jan Björklund. Det är så att i ett läge när alliansen inte får majoritet för regeringen och det uppstår ett oklart parlamentarisk situation så behöver vi ändå ta ansvar för Sverige. Vi vill inte och kommer inte samarbeta med ett främlingsfientligt parti som Sverigedemokraterna, utan vi öppnar då för att vi i det läget behöver föra samtal med Miljöpartiet. Det var väl väldigt smart av Folkpartiet, givet den situationen som har uppstått nu med att Sverigedemokraterna visar sig öka i opinionen och den regerande regeringen nu får ställs mot väggen om de kommer ta stöd av Sverigedemokraterna eller ej. Vi är ganska pressade i den frågan. Ett sätt att lösa den frågan på är att nu säga att okej, vi kan tänka oss att regera med Miljöpartiet istället. Miljöpartiet vill idag inte riktigt svara på frågan om de kan tänka sig att samarbeta med allianspartierna efter valet. De är ju redan med i ett annat samarbete, det rödgröna. Maria Wetterstrand bjuder istället in Folkpartiet och Centerpartiet att samarbeta med dem. Vi säger från rödgröna sidan att vi är beredda att bjuda in partier från andra sidan att samtala med oss och diskutera om regeringsbildning om det blir nödvändigt för att få en majoritet. Men om situationen blir en omvända, kan du då tänka dig att bli inbjuden av en borgerlig regering att diskutera samarbete? Jag tycker faktiskt att de måste ge besked om de är beredda att bilda en regering med stöd av Sverigedemokraterna eller inte. Ett besked som statsministern gav idag. Om Sverigedemokraterna kommer in i riksdagen efter valet nästa år kommer allianspartierna varken att samarbeta eller stödja sig på Sverigedemokraterna för att kunna bilda regering. Vi vill inte samarbeta med, inte göra oss beroende av Sverigedemokraterna. Det är en förråbarkad främlingsfientlighet. Miljöpartiet vill verkligen vinna den i denna stund. Här får de nu, är de uppvaktade av alliansen, av regeringen, och de har också ett samarbete som är tryggat med Socialdemokraterna och Vänsterpartiet. Så att i detta nu så är de den definitiva vinnaren.